Under hans kommando, och det är så här att han behandlar den riktigt, riktigt snyggt också. Det går ju lite långsammare med här, men måste ju komma ihåg, om inte annat så har man ju kanske lite själv hela tiden. I den här växten, nej då, det bryr inte hon sig om, hon talar bara om vilken sträckning det är. Ska vi se om jag får en tumme upp eller ner utav han, hur det har gått? Ja, jag vet inte. Så där säger han. Han stannar till här. Hur har det gått, jag då? Okej, det är dåligt med dubbkvar. Och fram där nu, annars får jag själv gå. Ja, det är bra. Han stannar till här. Dåligt med dubbkvar, säger han. Och det såg ut där ordentligt. Det var som jag brukar säga, som löständer. Då vet alla vad det är. De sitter och gungar lite grann sådär. Och det är det som händer när ni hör någon säga ibland. Så att de tejdar däcken. Det är precis det som händer. Det förstår ni ju själva då, att då är det inte lätt att få fäste i isen. Jan Jan får tiden 2.37 och 6. 2.37 och 6. Ja, det